Jo, jag är intresserad av att bli uppfostrad av djur. Där är mitt mål. Lämna samhället. Börja om i naturen istället. Låt mig utveckla detta resonemang. Jag vill, tappa minnet, det steget. Bli uppfostrad av djur, steg två. Tappa minnet, det är en absolut förutsättning. Och ja, för höra upp. Det där är djurmamman och djurpappan som ska uppfostra mig från noll och intet. Och då kan inte jag gammal skåpmat som ligger och skräpar. Åh nej, det går inte.